Yes, tack för fin sång, tack för fin lovsång. Vi har redan hållit på ganska länge och så ska vi hålla på en bra stund till. Så håll i er. Det är så många som har rest långt idag så jag tycker det gör inte så mycket om vi har lite extra god tid till gudstjänsten. Så det är verkligen värt mödan att åka ända från överallt där ni har kommit ifrån. Jag ska försöka svara på en fråga. Och frågan kan låta konstig till en början för någon. Men jag tror att vi ska kunna landa det och förtydliga det på ett bra sätt. Och skulle det visa sig att någon tycker att ja, det där är inte jag enig i, det är okej. Vi får tänka och tro olika. Men jag vill utgå från det jag tycker jag har sett i bibelskrifterna. Och så får ni se om ni kommer hålla med om det i slutändan. Pröva allt. Håll fast vid det goda. Och jag har kallat den här predikan för varför är det bra att lagen är avslutad? Och redan nu kan det vara någon som tänker, ja men det är den väl inte. Vi ska titta på det. Och vi ska titta på det utifrån bibelordet. Men jag börjar med, liksom i fel ände skulle man nästan kunna säga idag. Jag börjar inte med att förklara det, men jag börjar med att svara på frågan istället. Varför är det bra att lagen är avslutad? Jag kommer att ha väldigt många bibelord, så försök att hänga med. Det kommer upp på skärmarna här också. Vi börjar med Galaterbrevet 3:10. Men de som håller sig till laggärningar är under förbannelse. Det står skrivet, förbannad är den som inte håller fast vid allt som står skrivet i lagens bok och gör därefter. Varför är det bra att lagen är avslutad? Jo, för den som är under lagen är under förbannelse. I 5:e Mosebok, kapitel 28, så kommer poängen med lagen och där är det att den som håller alla buden ska få alla dessa välsignelser, men den som bryter mot lagen kommer få alla dessa förbannelser. Det är 5:e Mosebok 28:45. Alla dessa förbannelser ska komma över dig och förfölja dig och träffa dig tills du går under. Därför att du inte lyssnade till Herren i Guds röst och inte höll de bud och stadgar som han gav dig. Så håller man inte hela lagen, ja då är man under den här förbannelsen. Så kommer ett långt avsnitt då med alla förbannelser, sjukdomar och elände som ska träffa dig, fattigdom och så vidare. Och det kan du läsa vidare i det kapitlet då. Då är det lätt att tänka sig, ja men vi gör väl så gott vi kan. Och då kan vi spegla det mot Jakob 2:10, Jakobs brev. Då står det så här, den som håller hela lagen, den som liksom gör så gott han kan, men bryter mot ett enda bud, är skyldig inte till det lilla man bröt, utan till allt. Som om att man har brutit alltihop. Och det är lätt, så lätt att tänka som troende, ja men jag är i alla fall inte som den där eller den där. Men Guds lag är konstruerad, eller Moselagen rätt sagt, är konstruerad på ett sånt sätt. Har du brutit mot ett enda, då står du skyldig i allt. Så det är liksom, du är rökt, om man kan säga så. Nästa poäng, varför är det bra att lagen avslutar? Jo, för den som är under lagen är under förblindelse. Vi ska gå till andra Korinthierbrevet, kapitel 3 och från vers 14. Och då står det så här. Men deras sinnen blev förstockade, eller förhärdade står det här. Jag vet inte om jag har den här gamla översättningen. Än idag finns samma slöja kvar när det gamla förbundets skrifter föreläses. Och den tas inte bort. Först i Kristus försvinner den. Ja, än idag ligger en slöja kvar över deras hjärtan när Moses föreläses. Men när någon helst omvänder sig till Herren tas slöjan bort. Och Herrens ande och Herren är anden och där Herrens ande är, där är det frihet. Och alla vi som med avtäckt ansikte skådar Herrens härlighet som i en spegel, vi förvandlas till en och samma bild från härlighet till härlighet. Det sker genom Herren anden. Men den som är under lagen eller den lagen blir förkunnad, där är det en slöja över sinnet, över hjärtat. Det handlar om en andlig förblindelse.
Varför är det bra att lagen är avslutad? Den som är under lagen saknade Bibeln kallar för tro. Galaterbrevet 3:12. Men lagen säger inte av tro, utan den som följer dessa bud ska leva genom dem. På engelska står det, the law is not of faith. Och hur kan det komma sig, kan man tänka? Ja, för det är en annan sorts tro. Den som är under lagen sätter sin tro till sig själv och sina egna gärningar, men inte till Herren och hans fullbordade verk. Allt, för att spetsa till det här nu, Bibeln pratar om synd. Allt som inte sker av tro är synd. Det vill säga, sätter du under lagen så kommer det vi kallar för synd. Jesus sa allt, eller rättare sagt, synden är att inte tro på mig. Han sa, när den helige anden kommer så ska han undervisa världen om synd, rättfärdighet och dom. Om synd, för de tror inte på mig. Lagen har ingenting med tro att göra. Och då är jag redan inne på nästa poäng, varför det är bra att lagen är avslutad. Den som är under lagen syndar, eller syndar mer. Första Korinthierbrevet 15:56. Dödens udd är synden, och syndens makt eller kraft, dynamis står på grekiska där, kommer av lagen. Det vill säga, syndens kraften får näring av lagen. Ja, men kan det stämma, Rickard? Det här är bibelordet. Det förstärks av Romarbrevet 7:8. Men synden grep tillfället och väckte genom budordet alla slags begär i mig. Ty utan lagen är synden död. Synden grep tillfället och väckte genom, vadå, budordet. Alla slags begär i mig. Utan lagen är synden död. Romarbrevet 6:14. Synden regerar i oss om vi är under lagen. Synden ska inte vara herre eller regera över er, för ni står inte under lagen utan under nåden. Men står vi alltså under lagen så kommer synden regera, härska i våra liv. Så lagen ger synden kraft och den ger synden makt i våra liv att regera. Romarbrevet 5:20. Lagen kom för att fallet skulle bli större. Men där synden blev större, fallet och synden är alltså synonymer. Där synden blev större, där överflödade nåden desto mer. Så det är ett gott budskap vi har. Men att vara under lagen, då skulle fallet, synden, skulle bli större, expandera. Det blir mycket bibelord idag. Men det är för att jag är inte intresserad av att ni ska tänka att jag står här och fabulerar eller hittar på ett budskap som kan vara lite svårt att ta in, för det krockar med vad man har hört eller tänkt innan. Jag vill att ni ser vad bibelordet säger. Den som är under lagen hamnar under fördömelse och fördömer och dödar. Så här står det i Andra Korinthierbrevet kapitel 3 och vers 6. Han har gjort oss tjänare. Han har gjort oss förmågan att vara tjänare åt ett nytt förbund som inte är bokstavens utan andens. Bokstaven dödar, det är lagen, men anden ger liv. Redan dödens tjänst inristad med bokstäver på stenar kom en sån härlighet att Israels barn inte kunde se på Moses ansikte för dess strålglans. Även om den glans som blev. Här står det att lagen kallas för dödens tjänst inristad på stenar, och en del tänker att lösningen på det jag predikar nu är att dela upp lagen i olika system, och så tänker man att de 10 budorden, ja men de, det är ju inte det handlar om här, utan det handlar om ceremonilagar och offerlagar. Men som vi ser här, det som kallas för dödens ämbete här är inristat med bokstäver på stenar, så det handlar om kärnan i lagen, de 10 budorden. Och läser vi vidare i samma kapitel i vers 9, så står det då, om redan fördömelsens ämbete eller tjänst trädde fram i sådan härlighet och handlar på nytt
av Moselagen, de här 10 budorden inristade på stenar. Det kallas alltså för dödens tjänst och fördömelsens tjänst. Och vi tänker, ja men det där är ju det goda vi ska ha och vi behöver. Ja, vi behöver om vi vill ha mer synd. För lagen kom för att göra synden större. Vi behöver om vi vill ha mer fördömelse. Men i Jesus Kristus så finns det ju ingen fördömelse för den som tror. Så det här är en enorm kontrast. Och förstår vi inte det här och rensar upp det här i vårt tankesätt, så tänker jag, då kommer vi aldrig nå människor där ute. Jag vill förtydliga med att jag säger inte att vi ska ta bort gamla testamentet. En del tänker så, ja men Rickard, nu du tar ju bort gamla testamentet och bara plockar ut valda delar av Bibeln. Inte alls. Jag predikar mer från det gamla testamentet än de flesta av mina kritiker. Så långt jag vet så predikar jag mer ur gamla testamentet än alla mina kritiker. Därför att jag ser evangelium i gamla testamentet. Jesus pekar på gamla testamentet och sa, skrifterna handlar om mig. Så jag älskar att predika från gamla testamentet, men det är skuggbilder av Jesus Kristus och hans goda evangelium. De här förbunden, det gamla och det nya förbundet, det är förhållningssätt till Gud. Så att vara under lagen är detsamma som att tänka, jag måste vara duktig för dig Gud, jag måste betjäna dig Gud, jag måste göra något för dig. Och det är där synden kommer in och växer till liv. Därför där växer självrättfärdigheten. Jag ska vara duktig för Gud. Det nya förbundet är att han har gjort allting färdigt för oss, så vi kan ta emot och ta del av det han har gjort för oss. Tittar man ännu mer noggrant på det här som jag pratade om, så handlar det egentligen inte ens om lagen eller nåden, utan det är ännu mer explicit än så, det är ännu mer skarpt än så, det är ännu mer allvarligt än så. Det är faktiskt Mos eller lagen eller Jesus vi pratar om. Galaterbrevet 5:4. Ni har kommit bort ifrån Kristus. Ni som försöker bli rättfärdiga genom lagen. Det vill säga, Kristus är plötsligt på avstånd om du går tillbaka till lagen. Samma bild framträdde väldigt tydligt i Romarbrevet 7. Romarbrevet 7 och vers 4. Där står det så här. Så har ni, mina bröder, genom Kristi kropp dödats från lagen, så att ni tillhör en annan och som han som har uppstått från de döda. Det betyder att vi har dött bort från lagen och nu är vi gifta med Kristus, säger kontexten. Nu har vi fått en ny make. Det betyder att om du är gift med Kristus och lagen var din gamla man, så betyder att du har en ny make. Bibeln pratar om Kristus och församlingen som en brud och en brudgrum. Du är äktad med Kristus. Du är förenad med Kristus. Men förut tillhörde ni lagen, men nu tillhör ni Kristus. Det betyder, går du tillbaks till lagen, ja då kommer du på avstånd från Kristus. Så det är inte bara lag eller nåd, det är lag eller Jesus. Så tydlig är Bibeln på det här området. Jag har bara tittat lite skummat lite snabbt nu. Är man under lagen är man under förbannelse, man är under förblindelse, man är i otro eller vantro, som är ett norskt ord för samma sak som otro, som jag tycker är lite skarpare. Och utan tro så är du utan behag för Gud, för det som ska behaga Gud måste ha tro, står det. Och tro att han belönar dem som söker honom, du måste tro att Gud är god dessutom. Och du blir mer syndig. Lagen väcker synden till liv. Och jag vet att det här kan vara svårt för många. Jag vet att det här är liksom en tankenöt. Och en tankenöt som uppkommer och blir så svår för att vi läser Matteus 5:17. Och vi ska titta på den också. Matteus 5:17. Tro inte att jag har kommit för att upphäva lagen eller profeterna. Jag har inte kommit för att upphäva den, men för att uppfylla eller fullborda, som det står i de andra översättningarna.
Problemet som uppstår för oss här när vi läser en sån här vers är att vi har en bristande ordförståelse i vår tolkningsmodell väldigt ofta. Tro inte att jag har kommit för att upphäva lagen för oss och tänka att Jesus inte skulle ha avslutat lagen. Tro inte att jag har kommit för att upphäva lagen eller profeterna. Jag har inte kommit för att upphäva utan för att uppfylla, säger han. Men det vi missar här är ordförståelsen. Om jag springer ett maraton eller springer ett lopp och jag ska i mål där borta och jag börjar springa och så ger jag upp innan jag har kommit i mål, då upphäver jag loppet. Men har jag avslutat det? Nej, det är först när jag går i mål som jag har avslutat det. Men då, om jag också har avslutat det, om jag fortsätter springa då, så kommer folk säga, varför springer du nu? Loppet är ju färdigt, du har gått i mål. Om jag tar på mig städuppdrag som många av er gör här i kyrkan och jag kommer hit och börjar städa, jag har gjort ett avtal och sagt jag ska vara med och städa i kyrkan. Om jag städar halva kyrkan och sen ger upp, då upphäver jag mitt avtal om att jag skulle städa. Men jag fullbordar inte. Jag avslutade på så sätt också, men på fel sätt. Jesus kom inte för att upphäva, men för att fullborda. Han städade klart. Han gjorde färdigt. Han gjorde komplett och komplit. Och när det är fullt och färdigt, då är det klart. Ja men Rickard, det står ju inte för en himmel och jord ska förgå. Ja, det står det. Men det vi kanske inte vet om är den judiska kontexten, att himmel och jord var en konkret plats. Från det att Gud talade till Moses och sa att ni ska bygga ett tabernakel, så fanns det allra heligaste, platsen där Gud mötte människan på jorden. En plats på jorden där Gud bodde. Det blev senare templet i Jerusalem. Den platsen kallade man för himmel och jord. Inte tecken eller prick av lagen ska förgå förrän allt har skett eller förrän allt är fullbordat innan himmel och jord förgår. Det allra heligaste i templet kallades för himmel och jord, där himlen och jord möttes. Och när Jesus säger att det är fullbordat, då rämnar förlåten i templet. Gud som bodde i templet flyttar ut för att flytta in i människohjärtan. Det var fullbordat. Himmel och jord, templet hade förgått. Sen var det faktiskt så att judarna kunde inte riktigt acceptera det här, som sydde ihop förlåten faktiskt. Och så fortsatte de att offra efter att Jesus hade dött och uppstod för en period. En slags omvändelsetid som man fick på sig fram till år 70, då romarriket går in och river templet, och sten som Jesus profeterar om, sten ska inte ligga kvar på sten. Och där avslutas det fullkomligt. Därför står det till exempel i Hebreerbrevet om det som är nära att avslutas. Och då refererade till Moselagen, för att man fortfarande höll på med offringar. Men sen den dagen som templet drevs, så har man inte kunnat upprätthålla Moselagen överhuvudtaget. För den krävde offer i templet. Så frågan är, vill vi liksom boxa in Gud på nytt i det allra heligaste? Eller ska vi fira Gud att han har flyttat in i människohjärtan och gjort oss till på nytt födda levande varelser, som där vi är förenade och fått Guds ande i oss? Vi är ju Guds tempel. Ett fantastiskt budskap. Men Rickard, kan du bara säga att lagen är avslutad på allt på grund av det här du har sagt nu? Nej, nu ska vi gå in i texten på riktigt, så ska jag visa varför jag kan säga så. Och jag börjar med de svåraste texterna och så tar jag de lättaste sen på slutet. Kolosserbrevet 2, 13 och 14. Då står det så här: ni var döda genom era överträdelser och er oomskurna natur. Men också er har han gjort levande med Kristus. Han har förlåtit oss alla överträdelser och utplånat skuldebrevet som vittnade mot oss med sina krav. Han tog bort det genom att spika fast det på korset. Han avväpnade härskarna och makterna och gjorde dem till allmänt åtlöje när han triumferade över dem på korset.
Läser man vidare i kontexten så ser man att den handlar om lagiskhet, där lagen beskrivs som en skugga och det kopplas till kötslighet, självrättfärdighet. Så i kontexten så är det en stark koppling till lagen. Och det här ordet skuldebrev, på grekiska står det kairografon, som betyder handskriften. Och vad är det enda som Gud har skrivit med sitt finger? Ja, det är budorden. Kraven som vittnade emot oss. Det står att han avväpnade alla makter och myndigheter. Vad är det för något? Satan, det hebreiska ordet hasatan, betyder åklagaren. För att avväpna en åklagare så kan man ta bort lagen. För vad ska han då anklaga dig för? Han avväpnade alla makter och myndigheter genom att spika budorden till korset, där han nämligen fullbordade den. Allt det lagen krävde hade han uppfyllt. Allt det lagen krävde av straff hade han också uppfyllt. Den var mättad. Kairografon, handskriften. Efesierbrevet 2:14-16. Där står det så här: han är vår frid. Han har gjort dem två till ett. Här pratar Paulus om jude och hedning, två sorters människor, de som hade lagen och de som inte hade den. Och då står det så här: han är vår frid. Han har gjort dem två till ett, rivit ner skiljemuren, fiendskapen, i sin kropp. Han har satt lagen ur kraft. Vad var skiljemuren? Jo, lagen. Vad var fiendskapen? Det som skilde jude från hedning. Det var lagen. Och han har satt den ur kraft med dess bud och stadgar. För att i sig själv göra dem båda till en ny människa och så skapa frid. Så skulle han försona dem båda med Gud i en enda kropp genom korset, där han dödade fiendskapen. Vad var det nu igen? Jo, lagen. Skuldebrevet, en bild på lagen, spikat i korset. Skiljemuren och fiendskapen, en bild på lagen. Vi ska gå vidare, det finns fler skriftställen här. Galaterbrevet 3:23. Där står det så här: innan tron kom hölls vi instängda och bevakade av lagen tills tron skulle uppenbaras. Så blev lagen vår övervakare fram till Kristus, för att vi skulle förklaras rättfärdiga av tro. Men när tron väl har kommit så står vi inte längre under någon övervakare. Här har vi ett nytt ord för lagen, övervakaren. Tuktmästaren i gamla bibelöversättningen. Men vi står inte längre under någon tuktmästare eller under någon övervakare. Galaterbrevet, samma kapitel, vers 19, så står det: varför gavs då lagen? Den blev tillagd på grund av överträdelserna, för att gälla tills, när då? Jo, tills avkomlingen kom. Han som löftet gällde. Avkomlingen, vem är det? Ja, det är Jesus Kristus. Hur länge skulle lagen gälla? Jo, fram tills avkomlingen skulle komma. Han som löftet gällde. Jag fortsätter. Lukas evangeliet, kapitel 16 och vers 16. Lagen och profeterna hade sin tid till Johannes. Det var han som var den här övergången. Johannes döparen som kommer och förbereder en ny väg. Han är förlöparen till Jesus och lägger grunden för nu kommer en ny tid. Nu kommer ett nytt förbund. Lagen och profeterna gällde fram till Johannes. Detsamma står i Matteus 11:13. Och där står det också att alla profeterna och lagen har profeterat fram till Johannes. Och så står det i versen: hör du som har öron. Här är det någonting som ska höras, uppfattas och förstås. Romarbrevet 6:14-15. Synden, jag läste det innan, synden ska inte vara herre över, för ni står inte längre under vad då? Inte längre under lagen. Galaterbrevet 2:19. Jag, Paulus skriver om sig själv, jag har genom lagen dött bort från lagen. För vad då? Jo, för att leva för Gud. Han har dött bort från lagen för att leva för Gud.
Ser ni inte vilken stor kontrast det är här? Det är lagen eller Jesus. Romarbrevet 7:6. Men nu är vi lösta från lagen eftersom vi har dött bort från det som höll oss fångna. I'm no longer a slave of fear. Lagen hade ett hot om straff. Men den fullkomna kärleken driver ut all fruktan. Och fruktan hör samman med straff. Nu citerar jag en annan bibelvers som jag inte hade med här, men i alla fall. Romarbrevet 7:4. Så har ni också, mina bröder, genom Kristi kropp dödats från lagen. Så att ni tillhör en annan. Vi har alltså dött bort från lagen, så vi tillhör en annan. Nu tillhör vi Kristus. Han är vår nya man. Det blir alltså andlig otukt att gå tillbaka till lagen. Kolosserbrevet 2:20-21. Om ni med Kristus har dött bort från världens makter, varför beter ni er då som ni levde i världen och böjer under bud som ta inte, smaka inte, rör inte? Och här läser man tydligt i kontexten, om man fortsätter, att det har en koppling också till lagen även här, även om det kallas för världens makter. För vad är världens makter? Jo, det är synden och herravälderna som han hade friköpt oss från genom att just friköpa oss från lagen, eftersom lagen ger liv till synd. Så världens makter, synden, det hänger ihop. Smak inte, rör inte. Ni vet ju hur det var med Jesus när han gick runt med sina lärjungar. Då blev fariseerna, de som ville ha kvar lagen, de blev upprörda för att de till exempel åt utan att tvätta händerna. För det stod i lagen. Det var inte så att de var rädda för bakterier. Åh, vad snuskigt att de inte har tvättat händerna. Utan det står i lagen att du måste tvätta händerna innan du äter och så vidare. Smaka inte, rör inte. Galaterbrevet 4:4. Men när tiden var inne sände Gud sin son, född av kvinna, ställd under lagen, för att vadå? Friköpa dem som stod under lagen. Det är väldigt mycket i kontext som säger att vi lever inte längre under lagen. Vi står inte under lagen. Det vi står under är det som har auktoritet över oss. Nu är vi satta över alla makter och myndigheter. Vi satta över, för vi är i Kristus. Det som inte är över oss har inte längre auktoritet över oss. Så här står det i Romarbrevet 10:4. Ty Kristus är lagens slut. Fullbordan står det i den nya översättningen. Och det kan man också använda, eftersom jag idag har pratat om de här orden, upphäva och fullborda, då kan man förstå den kontexten lite bättre. Men alla andra översättningar har faktiskt ordet slut där. Ty Kristus är lagens slut. Finito, punkt. Fullborda. Det är som att, om jag ställer fram ett stort glas och så häller jag upp när vätskan har nått upp till kanten, då är glaset fullbordat. Då är det slut, då kan jag inte hälla mer. Det tar stopp. Det är komplett. Ty Kristus är lagens fullbordan, eller Kristus är lagens slut. Till vad då? Till rättfärdighet för var en som tror. Så varför är det bra att lagen är avslutad? Jo, för då kan du räknas som rättfärdig inför Gud. För om den inte är avslutad, ja, då är det dåliga nyheter. Då måste du rättfärdiggöra dig själv efter lagens alla bud och krav. Lycka till. Det är goda nyheter att lagen är avslutad. Det är det som gör de goda nyheterna goda, för annars är det kört för dig. Galaterbrevet 4:1-7. Jag menar, så länge arvingen är omyndig så är det ingen skillnad mellan honom och en slav, fast han äger allt. Han står under förmyndare och förvaltare till den dag som hans far har bestämt. På samma sätt var det imperfekt med oss. Så länge vi var omyndiga var vi slavar under världens stadgar. Men när tiden var fullbordad sände Gud sin son, född av kvinna, ställd under lagen, för att han skulle friköpa dem som stod under lagen, så att vi skulle få söners rätt. Och eftersom ni är söner har Gud sänt i våra hjärtan sin sons ande som ropar Abba, far. Så du är inte längre slav
utan en son. You're no longer a slave of fear under lagen. Du behöver inte vara rädd för hot om straff. Du behöver inte bli rädd för att bli fördömd av Gud. Du behöver inte bli rädd för att du måste leva upp till kraven. Nej, du kan vara tacksam för han som inte visste av synd blev gjort till synd och levde upp till lagens alla krav i vårt ställe, och så tog han vår synd och dog bort med den. Färdigt med det. Du är inte längre en slav, utan du är en son. Och är du en son, är du också arvinge. Rättfärdigheten är en gåva av nåd som du har fått som ett arv, för att han var rättfärdig, inte för att du var det. Det är väldigt mycket i Bibeln som relaterar till, kopplat till lagen, som relaterar till just slaveri. I Galaterbrevet kapitel 4 så säger Paulus att de två förbunden betecknas av två kvinnor. Och den ena är den fria hustrun Sara, och den andra är slavkvinnan Hagar. Och Hagar är det gamla förbundet lagen. Hela kapitlet slutar med att Paulus säger: driv därför ut trälkvinnan, slavkvinnan och hennes son. För de ska inte ärva tillsammans med den fria hustruns son. Vad betyder det? Om du har kvar Moselagen i ditt trosystem som en kristen, så är du inte i nåden, du är inte i arvet, du är i fel system. Där du ska prestera för att få någonting. Så där, och det är en slavkvinna. En annan slavreferens var det jag läste, det här ordet övervakaren. Att Jesus i Galaterbrevet, eller vad säger jag, att lagen är vår övervakare fram till Kristus. Det är från det grekiska ordet pedagogos som vi har fått ordet pedagog ifrån. Och därför har det stått läromästaren, tuktmästaren eller övervakaren i våra översättningar. För vi tänker att pedagog, det är en läromästare, det är en lärare. Men ordet pedagogos, ped kopplat till pedal, ord som fot, ped, har med fot att göra. Ordet pedagog kom från i den grekiska traditionen, var en slav med svärd som hade till uppgift att ta barnen tryggt och säkert till skolan. Så pedagogen på den här tiden var inte läraren, utan pedagogen var den som skulle, slaven som skulle ta barnen till läraren, till skolan. Och vi vet att övervakaren, tuktmästaren här i Bibeln, skulle ta oss fram till Kristus, avkomlingen, han som löftet gällde, Jesus. Han är läromästaren. Lagen var bara slavdrivaren som skulle föra oss barnen, de vilsna barnen, i den riktningen som vi kom dit. För lagen och profeterna vittnar alltid om Jesus. Men det var en slav även det. Så det är så många slavreferenser här. Pedagogen, Hagar. Galaterbrevet 5:1. Till denna frihet har Kristus gjort oss fria. Stå därför fasta och låt er inte på nytt tvingas in under slavoket. Får vi upp den? Jag har så många bibeltexter. Ja, det är bra. Till denna frihet har Kristus gjort oss fria. Stå därför fasta och låt er inte tvingas in under slavoket. Där är ett nytt ord för lagen. Slavoket. Och jag har faktiskt skrivit, jag visste inte att Katti skulle sjunga den här sången. Men här står det i mitt predikoutkast. Lagen skapar rädsla för straff, och därför sjunger vi: I'm no longer a slave of fear. I am a child of God. Galaterbrevet 4:7. Alltså, du är inte längre slav, du är en son. Och är du en son, så är du också en arvinge, insatt av Gud. Jag har faktiskt bara skummat på ytan. Jag kunde fortsätta en timme till och ta skriftställen som visar på att lagen är avslutad. Nej, men det kan du väl inte? Jo, det kan jag faktiskt. Så det här är bara början. Ni som vill ha liksom
ännu mer belägg för att det här faktiskt är så, det här är en biblisk lära, då kom på min församlingsbibelskola som startade den 14:e och var med på den, för då tittar vi ännu mer noggrant på det här. För det här är faktiskt bara början. Jag tackar dig Jesus för att vi får samlas i ditt namn. Jag tackar för att vi får lyssna till ditt ord, och jag ber om att alla på ett rättvist sätt ska kunna pröva den här undervisningen. Jag ber om att dina ord ska få vara en sådd som går in i våra hjärtan och som växer till och bär rik frukt på alla tänkbara sätt. I Jesu Kristi namn. Amen. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me, and love has called my name. I've been born again into a family. Your blood runs through my veins. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer child of God. Amen. Tack Jesus.